Och jag paddlade fram till isberget. Men det går inte att komma ur en kajak uppåt isberg. Och jag hade hört att späckhuggarna kan ta tag i kajaken och välta runt den. Jag vet inte om det här är sant. Men det som är sant... Det vore ganska skönt om jag fick längta efter dig. Och om jag visste att du faktiskt också saknar mig. Saknar mig. Mm-hmm. Saknar mig, saknar mig. Mm-hmm. Som jag saknar dig. Jag skulle gärna vilja gå och vänta här på dig. Jag önskar att du faktiskt också väntade på mig. Mm-hmm. När jag var på Grönland för ganska länge sedan, så var jag mellan jättestora isberg, och på varje sida av mig så var det stora blåskimrande isberg, och man hörde 10 000 årets syre knäppa och släppa ut ur de här stora isbergen. Och jag glömde liksom bort att det var 2 000 meter ner till botten, och jag glömde bort att jag var på Grönland, och jag bara satt i det här otroliga mästerverket av skimrande färger, och plötsligt så ser jag en ring bredvid mig på vattnet. Och när man ser sådana där ringar så kan det vara en säl som kommer upp. Men ringen blev liksom bara större och större, och sen var den jättestor. Och så här bredvid mig så kommer det upp något skimrande grå silvergrönt ur vattnet. Och jag förstår inte vad det är, jag tittar på andra sidan och så hör jag bakom mig. Så vänder jag mig om och så ser jag ögat på en liten, inte liten, en jättestor val som bara kikar upp för att se vem det är som svävar omkring på hans himmel. Och den här valen, den dyker ner och så kommer den upp på andra sidan, och så ser jag ögat igen och sen ner igen och sen dit bort, och sen så ser man bara stjärtfenan, och då vet man att valen kommer sjunka ner djupt ner i vattnet och kanske inte komma upp förrän om 20 minuter igen. Det var en av mina absolut största ögonblick på jordklotet. Fast jag blev jätterädd. Jag tänkte att det var en späckhuggare, och jag hade hört historier om späckhuggare som var ursinniga på kajakgubbar. Och jag såg ett isberg där framme. Jag tänkte att jag måste paddla upp på isberget. Och jag paddlade fram till isberget. Men det går inte att komma ur en kajak upp på ett isberg. Och jag hade hört att späckhuggarna kan ta tag i kajaken och välta runt den. Jag vet inte om det här är sant. Men det som är sant är att jag paddlade på det här stora havet. Och havet var som en lunga som höjde och sänkte sig upp och ner efter pitterackstormen som hade varit 2 dagar före. Och havets dyningar, de bara fortsätter ända tills att havet blir stilla och lugnt. Och nu är jag bara i Ljusnan. Och det är tur det. Ajöken. Om du var på väg till stugan med mig i min skog, så skulle jag nu knoga på och göra fint, må du tro. Jag skulle plocka blommor till vårt lilla kök. Jag skulle måla läppar röda och jag skulle vara söt, så söt. Jag skulle vara så söt, så söt, så söt. När jag var ovanför den här valen som simmade runt mig, så var det, alltså det var så en otroligt stor upplevelse. För den här vattenytan, när man är en människa, så man är i universum. Man är bara skapt och flyter omkring på en vattenyta mitt i Arktis, 2000 meter över botten på havet. Och i det här havet så lever det ett annat universum med massor av djur. Och det här universumet flyter omkring i rymden. Ovanpå det paddlar jag. Ovanpå det är ett myller. Ett allt. Ett världsallt. Det är stjärnor. Och i det där så kunde jag paddla. Och mitt i det så började jag frysa. Så att hur stort och hur litet och hur oändligt och hur fantastiskt allt är, så är det jag som är den som måste hantera hela det här stora. Om jag bara välter runt och ramlar i vattnet, då klarar jag mig inte. Allt det där, jag bara älskar den här känslan av att klara sig själv. Och att faktiskt kanske inte klara sig.
Och att det inte är så viktigt. Man är bara ett i hela det här stora oändliga av allt. Man är inte viktigare än att man bara kan pop, försvinna. Och så måste man klara sig själv hela tiden. Och de gamla inuitfruarna, de gamla grönländska jägarfruarna, deras roll var att sy kläder som kunde hålla för mannen och att skrapa skinnen och göra i ordning kött så att människorna, hela byn, allihopa fick mat. Och en man, en jägare, kunde inte klara sig utan sin fångarhustru, sin fangerkone, sin jägarhustru. Och jag var ute och paddlade med Tukumek, Mamarut och Gideon uppe i Kanak som ligger på norra, nordvästra sidan utav Grönland. Och när man sitter i kajaken så här, de jagade och harponerade narval. Och det får man inte göra överallt, utan det är just den här lilla befolkningen längst upp i norr som i en speciell vik under en speciell säsong får harponera narval på gammalt sätt. Och då satt de i kajakerna som de hade sytt själva. Och kajakerna, jag provade en kajak, jag satt fast i den, jag kom inte loss ur den. Jag satt liksom, man sitter som i ett fiskskinn fast i den. Och minsta lilla rörelse reagerar med kajaken, inte såna här stora och flytvästar. Och så sitter de helt stilla och väntar, kanske en timme, två timmar, tre timmar. Och väntar på att valarna ska komma förbi en viss bukt eller passera ett isberg eller när strömmarna är på ett visst vis. Och för att kunna harponera så måste man vara väldigt varm om händerna, annars så träffar man inte om man har ingen styrka i armarna. Man kan inte ha vantar på sig. Och då lärde mig Tukumek, en av kvinnorna i byn, att man skulle värma sina egna fingrar så här. Man tar pekfinger ovanför tummen och sen så tar man långfinger ovanför ringfinger. Sen så tar man, man tar pekfinger under långfinger, ringfinger bredvid pekfinger, lillfinger under ringfinger. Och så är det viktigt att det är en liten fyrkant längst fram utav alla fingrarna. Och så trycker man tummen under. Och så gör man så här med båda händerna. Hur kallt det än är så kommer man klara sig att hålla kapillärerna igång och blodcirkulationen perfekt. Bara sitta, vänta. Och man är varm. Gideon klarade det här i 3 timmar utan problem, helt varma händer. Och alla skrattade när jag inte förstod att det var precis så här det skulle vara. Det gick inte så där eller så där eller så, utan det var precis så här. Yes. Isberg är mycket farligare än valar och människor. Isberg, de är enorma och när de tippar runt, då är det inte bara att de tippar runt och allt det där som alla vet att en tiondel är ovanför ytan och resten är under ytan, utan det kan också släppa loss små små isklumpar som skjuter upp med 70 km i hastigheten och bang, åker rakt igenom kajaken. Det kan hända. Och det var så här att man tabblar inte så nära isberg som vi var. Vi var ungefär så här nära som träden är här runt. Men vi var inblåsta, eller vi var inuti en fjord. Och när Pitterack-stormen kommer så välter den runt på precis allting och flyttar på stora isberg. Och vi var liksom med tidvatten och storm instängda av alla de här vackra, vackra isbergen in i fjorden. Och isbergen kan komma liksom som ett pärlband drivande. Och det går väldigt sakta, men om de kommer loss så kan de liksom förflytta sig. Så att när vi paddlade i den här, nästan som ett galleri av iskonst, så var det med berått mod. För det fanns inget annat sätt, bakom oss var inlandsisen. Och det tar ungefär 6 veckor att vandra över inlandsisen, och då måste man vara ganska så duktig. Och det var vi inte, så att vi var tvungna att istället paddla igenom den här iskorridoren. Och det är lika farligt det. Och så 2000 meter ner till botten. Allt är bara otroligt på Grönland. Heja Ljusnan. Ja.
ganska skönt om jag fick längta efter dig. Och om jag visste att du faktiskt också saknar mig, saknar mig. Saknar mig, saknar mig. Som jag saknar dig. I think this looks like Russia. Doesn't it look like Karelia, Russia, White Sea part, something. Arsene. Look. Yes. Och det här är en av Sveriges mest dämda älvar. Men på grund av dämningen högre upp så kan man faktiskt paddla ända ifrån januari om man har tur. Ja, tur. Jag skulle vara så söt, så söt, så söt. Okej, jag har aldrig varit på något så vackert. Alltså kan vi inte bara, jag måste visa här inne. Det är liksom som att paddla på en spegel. Jag har paddlat i brusiga hav. Jag har inte sett en älvfåra. Jag förstår hur man kan spegla sig i vattnet. Jag försökte just när jag höll på att ramla i. Jag har väntat så länge så att jag faktiskt är nog. Jag önskar att du skrev en liten rad till mig. Så som jag har skrivit 10 000 tals till dig, till dig, till dig. 1000 tals till dig, till dig, till dig. Men klart du inte postar, tar ett enda ord till mig. För jag har inte sänt iväg ett enda brev till dig. Till vi är tysta dikter. Kör du fast nu? Det här är Ljusnan. Och här är det faktiskt ganska bra för alla paddelnördar. Man kan börja paddla redan i februari har jag hört en expert säga. För att vattnet är öppet norrut ganska länge. Det låter lite konstigt jag säger. Ja, alltså det är öppet för att det finns en damm där uppe som gör att det hålls öppet så länge. Okej, jag säger om igen. Men nu är du väldigt långt bakom mig. Jag måste...